Innehavan inuti var inte ofta inne. Ivar ville vistas i vartenda land som finns på i. Ideligen pilande till Island och Italien. Från Israel han irrade av misstag till Bulgarien. Ivar ilade så att han nästan föll i kull till Irland och Irak, Iran och stora staden Istanbul. Men när han kom till Indien så längtade han hem igen och stod snart vid sin grind igen. En Ivar.